Ja, kära vänner, matvänner, idag så tänker jag göra det mest svenska, den mest älskade rätten som jag tror vi har. Stekt fläsk med löksås. Och det har jag gjort förut. Jag har sett många videos där de lagar fläsk med löksås. Men det här är min version av fläsk med löksås. Och jag brukar göra så här att jag bor ju på landet. Min fru har gröna händer så det knakar om ett. Odlar allt möjligt. Bland annat lök. Så att, och purjolök. Och jag tänker använda tre sorters lök när jag kör min löksås. För att jag tycker det är gott och det ser vackert ut och det är fint. Och jag kommer att skära löken på ett speciellt sätt. Sen har jag någonting annat som ni ska tänka på tycker jag. Alltid nykokt potatis med skalen på. Det är bara till skalan när man sitter där och så har man en liten skalarsätt. Så får man den ultimata potatisen. Jättegott. Tänk er färskpotatis till det här. Men nu är det så pass tidigt så vi har ingen färskpotatis. Då gör vi så här. Jag kör igång här. Ska vi se. Stor fin panna. Och gasen funkar. Så värmer jag på den. Så ska jag skiva löken. Och då gör jag så här. Att jag hackar inte löken. Utan jag skivar den. Så här. Jag vill ha den ungefär som fin biffstekslök. Och jag kommer att steka den här löken ganska länge. Så jag får fram den fina löksmaken. Jag vill inte ha en lite mjäkig smak på löksåsen. Utan jag tar vara på alla de här fina smakerna som finns. Och jag kommer dessutom att visa er ett litet trix. Hur vi ska få upp rejäl smak på löksåsen. Det fanns en restaurang i Göteborg. Jag vet inte om den finns kvar. Mycket enkel restaurang. När de annonserade en dag i veckan med löksås så var det kö. Även när vi hade kometen så hade vi fläsk med löksås. Där hade vi ute på nätet. Då var det också lite kö där. Men det var det ju andra sidan oftast. Det var en mycket populär restaurang. Så. Jag har inte hackat så mycket lök i tv vet jag. Men herregud. Det är inte för sent att börja. Så. Så där. Får vi det vackert och fint. Så då ska vi ta på smör. Börjar jag med smör. Och ni vet som det är vad jag kan säga. När smöret har tystnat. Då är det dags att lägga i. Jag tror jag tar lite olja också i. Så jag får igång fräset. Där hade jag en liten skvätt. Kan jag ta den? Så där. Jag är lite ovant idag här i köket. För jag har fått en gummimatta här. Så man går och studsar lite grann så här. Men det ska jag lära mig. Det är inget problem. Potatisen är nästan färdig. Jag tror det här blir bra. Och så ska jag ha lite mjöl har jag här. Ytterst lite som jag fräser med. Och sen har jag mjölk och grädde där blandat. Och jag har mera i skåpet om jag behöver det. Börjar det hända saker i pannan. Och då gör jag så här istället för att stå och ösa så är det bättre att skjuta bredan lite grann. Så här. Och så bara mata ner det i pannan så här. Så. Då blir det fint. Så. Så ska jag ta lite grann av purjolöken då. Och då kan jag ta det här gröna här. Jag väntar och lägger i det lite grann. Så får jag försöka behålla lite grann av den här gröna fina färgen. Så. Där, fint. Fläsket jag har köpt här. Specialrimmat. Det kommer från en kompis till mig. Helmut Walsch. Jätteduktig charkuterist. Inte översalta och inte undersalta utan precis så som jag vill ha det. Så där, nu börjar löken stekas. Man känner den här goda doften av stekt lök som jag tycker är så otroligt gott. Jag gillar sånt här. Jag kan laga biffstek med lök till exempel.
Hälften av den löken går åt till en person. När man steker den ordentligt så den blir lite, till och med lite frasig, va. Nu är det dags. Nu kör vi lite purjolök också. Det här behöver ni inte ha. Har ni ingen purjolök, herregud, hoppa över det då. Men ta gärna gul lök och lite rödlök och blanda. Eller om ni har schalottenlök eller vad ni har för någonting. Det är det roligt att byta färg på grejerna. Det här är ju en enkel husmanskosträtt. Så det är väl trevligt om man kan ge den lite färg. Så där. Då så. Lite salt får vi ha. Så har vi här. Alltså på gott humör idag så jag tar lite flingsalt idag faktiskt. Så. Så. Och så min pepparkvarn naturligtvis. Lite nymalen peppar ska vi ha. Så. Det är roligt. Det blir ganska mycket med en och bara några drag så här. Så där blir lagom, va? Så. Då tänkte jag göra så här. Att jag ska pudra lite mjöl på det här. Jag tycker inte om mjöl annat än att baka bröd på. Men jag behöver inte ha så mycket mjöl på det här. Så där, det räcker. Jag får koka ihop det här sen. Så blir det bra. Så. Blandar vi ihop det här. Så. Då kör vi i det här. Detta är gräddmjölk, det är blandat då. Så att. Då kör vi i det. Så. Så kommer det här tjockna snart här nu. Och så ska jag ha en liten skvätt soja i. Kan man väl ha. Och lite färg. Fick lite inspiration här så att jag hittade här våra egna lagerblad. Två. Det är lätt att komma ihåg. Man kan puttra med där ett tag. Tar jag upp dem sen. Får lite grann smaket där om. Det har jag aldrig gjort förut på löksås. Men jag tror det blir förbaskat gott ska ni veta. Så ska vi smaka av. Mm. Det är supergott det här alltså. Så nu börjar tjockna här. Behöver inte ha mer. Det kommer att tjockna ytterligare nu. Så. Häller vi över det här. Så. Fina verktyg det finns nu för tiden. Herregud. Så. Så då ska vi steka fläsk. Och då måste man göra som jag gör, att jag börjar med lite grann fett. Det är väldigt viktigt att man gör det. Då fläsket kommer igång och steka. För att, det var någon som sa så här. Det går bra att lägga fläsket i kall panna och börja steka. Glöm det. Det är sån här tips som man, jag vill inte ens höra talas om dem. Va? För det är så tråkigt. När man försöker komma med nymodigheter utan att veta vad. Varför? Lägger jag fläskskivorna så här. Om ni ser så lägger jag ifrån mig. Så vi ska inte behöva bränna oss. Så här. Lagomma skivor så där. Så vi lånar lite plats där. Så. Så. Och så. Sen har jag gjort så här. Att jag har förberett ett litet bläck här. Med papper på. Där jag vill lägga fläsket så det suger upp lite grann. För övrigt så tycker jag så här att när man steker fläsk. Så är det bra att man steker det så det blir lite halvfrasigt så där. Så att det inte är sladdrigt och damp. Det är inte så roligt. Så där. Underbart. Doftar fantastiskt. Sänka lite grann värmen tror jag så. Så
Så, nu får du steka där och sen nästa gång jag lägger i så lägger jag i flottet. Så, jag ska faktiskt ta i lite mjölk i den där pannan sen. Jag ska slå bort fettet. Det var den det. Då lägger vi nästa. En liten tips. Gör ingenting om fläsket är lite tempererat så här. Och det gäller i stort sett allt kött när man steker. Att det har rätt temperatur på köttet. Så man ska inte ta fram en oxfilé eller en biff eller någonting sånt där. Direkt bara ur kylen och tro att det blir bra. För det blir inte riktigt bra. Utan bättre att göra så här. Jag vill se om vi petar upp den där rackan där. Och den så får vi den här också där. Kanon. Nu ser fläsket jättegott ut här va. Och det är helt genomstekt. Och det är inte, det är lite frasigt men det är inte torrt. Det är det som är grejen. Så där. Nu har jag stekt fläsket. Slagit bort överblivet fett. Det vill jag inte ha. Men i pannan här nu. Om vi tittar här. Så sitter det massa gott. Som smakar fläsk. Och det vill jag ha in i min sås. Alltså. Häller jag i lite mjölk. Så här. Så ska jag koka ur den här. Pannan lite grann. Så. Så jag får med allt det här gotta det som sitter där. Så. Så det här får man ta vara på nämligen. För det ger en jättegod smak. Det här. När man kör det här. Och du ser det blir brunt och fint så här. Såsen är så pass tjock också så den tål ju det här lilla avkoket jag gör där va. Så. Då lägger vi det i såsen så här. Så har vi fått med oss alla dessa fantastiska smaker. Och sen så sätter vi på såsen. Så. Kokar vi upp den så den blir varm och god. Sen har jag mina nykokta potäter här. Då vill vi se. Ska jag ta upp några stycken sådana här. Har vi lite jämna fina potatisar så. Och så gör jag så här med de här potatisen. Jag skär lite grann där. Och lite grann där. Jag behöver ni inte göra om ni inte vill. Men det ser trevligt ut. Så. Lite grann så. Och lite grann så. Sen har jag tagit lite vårlök här. Som jag tänker använda mig av. Så. Då lägger jag på löksåsen först. Så här. Ganska rejält. Så. Och sen lägger vi på fläsk här. Gott, fint. Frasigt, nystekt fläsk. Kan trava det på en hög så här. Så vi ser våran löksås också. Alltså. Då har jag gjort. Min variation. På löksås. Klaperstek fläsk, skinnpotatis, gott och lite skurad vårlök på det. Få lite färg, fin tallrik och så vacker sås med olika färger. Då gör vi så att då stänger vi köket för idag och så prenumererar vi och då ses vi snart igen. Lova det nu. Hejs, hejs.